Välkommen till Radio Nacka den 12 januari år 2012. Vi har Tom Hartman här med Louise, sin fru, Rick Falkinge och Lasse Lundberg. Klockan är, där är klockan 17.40. Och det är lite trubbel med att få upp förbindelsen till studion i USA. Vi kör med en Comrex Access och det är någonting med en brandvägg som inte fungerar just nu som det ska. Och nu har de supporten här på Skype. Right now it's asking me to touch points on the screen. Okay, window will close in 15 seconds. Or press F2 if done. Should I press F2? Okay. Klart slut.